Den utveckling som BIM står för innefattar både verktyg, arbetssätt och vårt sätt att tänka. Därför är det svårt att med några få ord definiera BIM. För att förstå vad BIM är och vilka möjligheter BIM erbjuder är modeller ett centralt begrepp. I traditionell CAD ritar vi det som ska byggas med hjälp av linjer. Även om linjerna ser olika ut och kan bilda symboler känner de inte till sitt sammanhang. Linjerna som bildar en balk är just bara linjer som sitter ihop. När vi projekterar i BIM gör vi det genom att sätta samman olika objekt så att de tillsammans bildar en modell över det som ska byggas. Till exempel kan en balk vara ett objekt. Ett objekt har en geometri, men också egenskaper och status. Geometrin beskriver hur objektet ser ut i tre dimensioner. Egenskaper kan till exempel vara objektets mått, yta, material, maxbelastning och så vidare. Status kan till exempel vara information om huruvida objektet är granskat, beställt, monterat etc. När vi placerar ut objekten i modellen för att till exempel sätta samman en bro är objekten placerade i ett sammanhang på ett helt annat sätt än linjerna ritade i ett CAD-program. Till exempel går det att få en automatisk varning om två objekt, till exempel en balk och en kabelränna, kolliderar med varandra. Att upptäcka den typen av kollisioner kan vara mycket svårt genom att granska traditionella ritningar. Det blir också möjligt att direkt i modellen göra beräkningar utifrån objektens egenskaper. Till exempel kan information om objekten som bildar en bro användas för hållfasthetsberäkningar. Genom att objektens geometri, egenskaper och status finns i modellen slår ändringar igenom överallt. Ändrar vi till exempel vägbanans tyngd slår det direkt igenom på hållfasthetsberäkningen utan att vi manuellt behöver föra över informationen mellan olika system. Och genom att det som ska byggas är uppbyggt av objekt i en modell kan vi automatiskt få fram till exempel en mängdförteckning alla objekt finns ju registrerade i modellen, med den information vi behöver. Objekten kan dessutom vara knutna till ett geografiskt läge. Det ger möjlighet att koppla samman modellen med olika GIS-tillämpningar. Men ritningar då? De behövs ju fortfarande. Genom att modellen är uppbyggd av objekt som har en geometri går det enkelt att ta fram ritningar ur modellen. Modellen är tredimensionell och det går att ta fram ritningar ur vilka vyer vi som helst. Det är till och med så att många programvaror för BIM erbjuder möjlighet för projektdeltagare, till exempel entreprenörer, att själva plocka fram ritningar ur modellen i till exempel mobila läsplattor. Det innebär helt nya möjligheter för alla inblandade att alltid ha tillgång till de senaste ritningarna och den senaste informationen Överallt, när som helst. Och genom att all information finns tillgänglig i modeller kan vi uppnå en obruten informationskedja genom hela byggnadens livscykel. Från utredning till projektering, granskning, upphandling, genomförande och förvaltning. Möjligheterna är så stora och omvälvande att anläggningsbranschen har valt att inte kalla BIM för Nästa generations CAD eller liknande. Det är frågan om ett paradigmskifte och det verkar som att begreppet BIM på sikt kommer att ersätta CAD eftersom det är så många aspekter av byggprocessen som nu vävs samman och integreras.